Vad är bussen? Bra grisar! Där är jag. Jag ser den. Här Grisla, där, se. Gick han där? Vad sa du? Där är han, ja. Nu är han i buskarna. Bitsi, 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 bitsi. Bitsi. Bitsi, hä? Han är i buskarna. Fan, grejen är att jag hade kunnat skjuta den, vet du. Ja. Han hoppar rätt ut i buskarna bara. Ja. Jag har inte sett den lämna buskarna. Ja, det är det, han kan ju gå upp där i. Nu spårar hon den. Fan också. Fan också, Pontus. Ja, nej, Grisla. Ja, det här måste ju gå och blåsa ner så han tar det skön. Så här i efterhand så skulle jag ju klämt till han, det är klart, men... Ja, det är bra träning för dem också, det här. Ja, det är visst det.
Förmodligen är det. Jag har grejat lite så. Bra gumman. Bra. Ja, är det busen där? Lugn nu, tyst. Nej, du behöver inte skälla mig i öronen. Råder du inga tvivel om att den är här? Jag ser den. Ja, du. Okej, blåsa på den här. Jag ska plocka undan lite stenar. Men nu då? Kan komma in då? Jag vill ju inte skjuta den här för jag får inte upp den. Vill du slakta dig? Ja. Ja, förmodligen är ju det här enda ingången. Bra gumman. Ja. Ja. Var hon ligger då? Man ser ögonen på henne. Nu kollar jag efter berget. Det är en liten glipa där. Ja. Grissla! För helvete, jag blir död! Jag kommer inte åt att få väck stenarna här. Har du bössan med dig eller? Ja, ja, den är alldeles uppe på. Nu ser jag bara. Ser du den där nere? Ja. Jajamän. Vad fan, jag måste lägga och tälja en pinne och peta på honom. Men jag får gå till järnet. Ja, var med här nu så att han inte har koll neråt i skrivare. Det är inga pinnar. Nu får du gå efter järnet i båda. Ja. Peter fan uppifrån så han.
Och nu måste jag gå och blåsa på den, tycker jag. Vi testar en blåsen igen. Kom. Kom nu, Bitsy. Bitsy, kom. Kom här, Bitsy. Han ligger kvar. Ja. Nej, grisla. Jag håller inte på att röta för mycket. Jävla vargar ni. Master of stök, kan du? Tills luktar det ju. Bra då, bra. På väg fram här. Ska jag skjuta den? Kommer du åka något? Ja. Då sparar vi på det skattet som du åker på. Kommer du få tag i? Ja, jag tror. Annars hade jag inte skjutit. Så, lugnar vi. Ja, det saknas en decimeter, vet du. Fan, det där järnet, man skulle tagit en vinkelslup och så skulle man slipat ett spår i toppen på rakt ner, kluvet det, så man kan gå in och så snurra.
Och så får man vara noggrann med att man inte brötar med det, den änden ner emellan, att man har den uppåt alltid. När du jobbar, ja. Ja. Då, det hade nog varit en bra grej.